Hej och god morgon, här är Utbildningsradion och det är den 24 september idag. Det är ju dessutom tisdag, klockan är 9, så det är dags för nyheter för unga, lilla löpsedeln. Hej och välkomna. De här tjejerna får pris för ett grupparbete i skolan och nu vill deras kommun göra allvar av deras drömmar.